potatis, en flicka. Ah, oh, det är en galler hjälper alltid en flicka i nöd. Håll ut, flicka, hjälpen kommer på platsen när som helst. Och det är 40 bufflar staplade på höjden. Kolla så stora de är. Kimchi! Om till Telpotamak! Om till vad? Minnesota sagina kibisi! Någon här pratar konstigt. Förlåt mig, pratar ni i galliska? Biguani, Muskoka! Muska! Achu! Brusit? Mina Achu! Du Achu? Jag Obelix. Mini Bawa! Tai! Doggy, doggy. Wabi Gunin, Temi's coming, Temagami.